Det är onsdag den 31 juli och vi har tagit oss till Sweden Arena för att det är dags för ett nytt Vakna med OS. Dag 5 av OS och det parisiska högtrycket vägrar att ge med sig. Det är ruskigt varmt, men förhoppningsvis så kommer det vara bra temperatur i La Défense Arena 20:30 ikväll. Då är det final på 100 meter fritt, vilket såklart stjäl mest fokus. Men vi har ett par andra höjdpunkter idag. När ni ser det här så har förhoppningsvis Tilda Månsson redan satt igång med sin triathlon. 09:00 är det svetsan ifrån Sjöbo ska ut i frigevär. Viktor Lindgren tillsammans med Marcus Madsen. 10:00 är det första matchen för Marcus Nyman i judon 90 kilo. 11:00 ska Nabil Ibrahim boxas åttondelsfinal mot favoriten. 12:00 ska Netzler Bobek fortsätta förbättra sina placeringar nere i Marseille. 16:00 Slovenien, Sverige. Skönt för handbollsherrarna att man vann mot Spanien och nu ska man fortsätta resan mot slutspel. Och så som sagt 20:30 final 100 fritt. Tilda Månsson har ju verkligen dominerat på juniorsidan och nu gör triatleten sitt första OS och ser verkligen fram emot tävlingarna. För mig är det nog simningen som jag måste göra så bra som möjligt. Cykeln brukar inte kunna hända jättemycket på. Så jag tror det kommer vara ganska lugnt och sen är det ge allt på löpningen liksom och få till en bra löpning så hoppas jag att det ska kunna gå bra. Och ni ska ner i floden va? Ja, det är tanken. Vad tror ni där hemma? Hur går det för Tilda Månsson i triathlonen? Kommentera gärna här nere. Jag hoppas att hon framförallt överlever simningen i Cern och sen slår igenom stort. I andra änden av karriären befinner sig ju Marcus Nyman. Han gör faktiskt sina sista matcher i judoringen och han startar 11:00 och är verkligen laddad inför sitt sista OS. Jag kom in här nu sen några veckor tillbaka och har hittat en riktigt bra känsla igen. Så jag tar med mig det. Och lite ihoptejpad, men ingenting att spara på nu. Sista tävlingen för mig, så det bara in och ge hjärnet och ja, precis så. Blir det speciellt att du vet att det är dina sista liksom, matcher du går? Inte egentligen, utan jag kommer komma in och köra som vanligt. Och sen ska det bli, hade varit skönt att få avsluta här i Paris på ett bra sätt såklart. Vi håller såklart tummarna för att Marcus sargade kropp håller och att han får avsluta sin karriär i dur. Det hoppas vi ju såklart också att Nabil Ibrahims åttondel slutar i, men han ställs mot tuffast tänkbara motstånd då Uzbeken Kalokov står för motståndet och av många, även oddsättarna på Svenska Spel, ses som favorit till att ta OS-guld i Nebils viktklass. Men han har motbevisat oddsen förut och vi hoppas att han gör det även idag. Glenn Solbergs gäng studsade tillbaka mot Spanien och nu ser väl läget betydligt bättre ut i grupp A. 16:00 är det dags för Slovenien och det är väl bara fortsätta på inslagen väg så ska man först och främst försöka sätta sin bra sits inför kvartsfinalerna. Men jag tror också att man skulle må bra av att göra en prestation man själv mår bra av. 20:30 som sagt är det ändå dagens stora höjdpunkt. Det är final på 100 fritt och vi träffade ju Sara igår och då fick ni reda på att hon inte ens tänkte simma 100 meter frisim. Men är det något man har lärt känna med simmaren från Rönningen så är det ju att det aldrig går att räkna bort henne. Favoriten blir väl förmodligen australiensiskan Molly Callaghan. Men jag håller ändå en tumme för att våran legendariska Sara Sjöström tar en medalj på 100 fritt. Det var allt för idag. Nu ska jag lämna den här solstolen, sätta mig i skuggan och njuta av ytterligare en fantastisk OS-dag. Glöm inte att gilla och prenumerera på Sportstudion på YouTube. Och så ses vi imorgon igen med förhoppningsvis nya medaljer till Sverige.